Gör mig av med den. Titta, en Mickey Mouse! Vad? Nej, är så nöjd då. Jag måste göra mig av med all broccoli nu. Stopp! Tror du är den smartaste här? Jag ska fånga all din broccoli speciellt för dig. Jag är klar. Det är det du kastade bort. Jag trodde att vi var vänner. Vänner lurar inte varandra. Så bon appetit.